öken. So now I want, if you want to do it with us, we're going to try all to imagine. Vi ska alla försöka att föreställa oss tillsammans idag. We went out on the hiking trip. Att vi gick ut för en vandring. Or maybe you went out exploring a desert area. Eller du kanske gick och skulle undersöka en öken. And you got lost. Och du gick vilse. And after a while, the water runs out. Och efter en stund så har du inte mer vatten. You're thirsty, you pick up your bottle and it's empty. Du är törstig, du tar fram din vattenflaska och den är tom. You're getting hungry and then you have no more food. Du är också hungrig men du har ingen mer mat. And you don't know where you are. Och du vet inte heller var du är någonstans. You got lost in the middle of that place. Du är vilse mitt i den här öknen. And you start trying to find your way back. Och du försöker hitta vägen tillbaka. And hours goes. Timmarna går. Maybe days go. Kanske dagarna går. And you've been wandering around, not finding your way back. Och du har vandrat runt och du har inte hittat vägen tillbaka. Until finally, till slut, you find a small path. Så hittar du en liten väg. Or you find a little water course. Eller så hittar du en liten bäck. Where you can refresh yourself and fill up your bottle again. Så du kan fylla din flaska och dricka eller ta krafter. And when you find it, it just brings so much hope and relief back into your life. Och när du hittar det där så får du så mycket hopp tillbaka. In some extreme cases, i några extrema fall, this could be a big difference between a happy and a sad ending. Och det här kunde ju vara skillnaden mellan ett lyckligt slut och ett olyckligt slut. Between surviving and leaving. Det kan vara skillnaden mellan att överleva eller att dö. Or simply death. Ja, eller död. In that desert. I den här öknen. Or wherever you got lost when you were hiking. Eller var än du var, du gick vilse där du gick och vandrade. And if you're like me, för du är som jag, most of the time, de flesta gångerna, we do associate a desert with words like dry. Så när vi tänker på en öken så tänker vi torrt, loneliness, ensamhet, hot, varmt, struggle, besvärligt, death, död. Things like this. Saker som detta. Not very much things grow in the desert. Det är inte så mycket som växer i en öken. There's not much vegetation that can flourish in the desert. Det är inte så många växter som kan faktiskt växa i en öken. You don't find a whole lot of animals in the desert. Man hittar inte så mycket djur heller i en öken. Besides a few camels maybe. Kanske några kameler. And maybe I make these statements up right now. Kanske jag har hittat på de här orden jag ska säga just nu. But we might speak about a desert of opportunities. Men vi kan också prata om en öken av möjligheter. Maybe when nothing shows up for your business, for example. När ingenting händer i ditt företag till exempel, så kan man säga att det är en öken. We may speak about a desert season professionally. Eller att man har en stund i livet där det är öken eller torka. When we cannot find a new job. När vi inte hittar något nytt jobb. Or keep a job. Eller ha kvar ett jobb. We may speak about the desert of our love life. Vi kanske pratar om våran öknen eller i vårat kärleksliv. For those that are still waiting for the right partner to show up. För de som fortfarande väntar på den rätta partnern att dyka upp. No money. Inga pengar. No hope. Inget hopp. A future that's uncertain. Och en framtid som är osäker. Unusual struggles. Ovanligt många problem och prövningar. Complicated situations. Komplicerade situationer. We all go through. Vi alla går igenom a desert every now and then. En öken eller en torrperiod. And it's not fun. Och det är inte kul. It's not pleasant. Det är inte trevligt. It's not enjoyable. Det är inte någonting som man njuter av. We think so. Vi tror det. But is it really so? Men är det verkligen så? Is it so lifeless and dry? Är det så livlöst och så torrt? Then it looks, or is there more there? Som det ser ut, eller finns det mer där? Is there something that I can't see? Finns det någonting som jag inte kan se? A meaning? Finns det en mening? A reason? Finns det en mening? A blessing? Finns det en välsignelse? A purpose with the wilderness? Finns det ett syfte med den här öknen? Can it be so? Kan det vara så?
As human beings, Som människor we do not like uncomfortable situations. så gillar vi inte situationer som är obekväma. I don't like uncomfortable situations. Jag gillar inte obekväma situationer. And I don't know anybody that likes uncomfortable situations. Och jag vet inte någon annan heller som gillar obekväma situationer. We don't enjoy them. Vi gillar inte dem. We try the best we can to avoid them. Vi försöker det bästa vi kan att undvika sådana situationer. Sometimes at all cost. Vissa gånger vad det än må kosta. Discomfort, Obekvämlighet, conflicts, konflikter, pains and struggles. Bördor och saker som gör ont. We try our best to avoid them. Vi försöker vårt bästa för att undvika de här To stay away sakerna. from them. För att fly iväg från dem. Or at least to keep them as far from us as possible. I alla fall hålla dem så långt bort från oss som möjligt. Right? Eller hur? We want things to roll Vi vill att saker ska funka bra. and feel good. Och att vi ska känna oss må bra. We want our plans to be fulfilled. Vi vill att våra planer ska uppfyllas. We want to reach our goals Vi vill uppnå våra mål. in our life, I våra in liv, our marriage, i vårt äktenskap, with our kids, med våra barn, at work, med jobbet, in church, i in kyrkan, our walk with God. i våran vandring med Gud. We don't like obstacle and when things don't seem to go as fast as we want them Vi to. gillar inte hinder och vi gillar inte när saker inte går lika fort som vi hade planerat. And when we hit that desert place, Men när vi kommer till den här öknen, or we hit that desert season, eller när vi kommer till den här torkan eller torrperioden, we're having a hard time. då har vi ett problem. Det blir svårt för oss. Our heart lose hope. Vårt hjärta slutar att hoppas. Our mind maybe burns out. Vårt sinne blir utmattade. Our faith struggles. Våran tro har vi problem med. And we question God. Och vi ifrågasätter Gud. What is going on, Lord? Vad händer Gud? Why am I here? Varför är jag här? What did I miss? Vad var det jag har missat? How could I end up here? Hur kunde jag hamna här? What's happening? Vad händer? And even if things look hopeless, Och även saker ser hopplösa ut. difficult and painful, Väldigt svåra och väldigt smärtsamma. deserts in the Bible, Öknarna i Bibeln, they're actually not presented as a place of hopelessness and death. den presenteras inte i Bibeln som ett ställe där det är hopplöshet eller död. If we read throughout both the Old and the New Testament, För vi läser igenom både gamla och nya testamentet, we will see that the desert så kommer vi att märka att is a time, öknen is a time of transformation, är en tid där man blir förvandlad. a time where faith is built, En tid där tron byggs upp. a time where strength is given, En tid där styrka ges tillbaka. a time that actually God uses En tid som faktiskt Gud använder to either do a work för att antingen göra ett arbete or to speak a word. eller att tala ett ord. And sometimes he does both. Och ibland så gör den både och. God spoke to Abraham and he called him while he was in the wilderness. Gud talade till Abraham och kallade på Abraham när han var i öknen eller vildmarken. God spoke to Moses Gud talade till Moses through that famous burning bush. genom den där berömda brinnande busken. It was in the wilderness. Och det var också i öknen. God brought the people of Israel Gud tog med sig Israels folk out of Egypt ut ur Egypten, into the wilderness in i öknen eller vildmarken, to Mount Sinai till Sinai, berget Sinai. because he wanted to speak to them there. För han ville tala till dem där. That's where God gave Moses the law and the commandments. Det var där som Gud gav Moses de 10 budorden. God met with Elijah in the wilderness. Gud mötte Elia också i öknen. He was running away from this crazy queen Jezebel. Han flydde från Jezebel. The New Testament tells us about the voice calling in the wilderness. Och det nya testamentet talar om rösten som ropar i vildmarken. John the Baptist.
Johannes döpare. He was preaching in the wilderness. Han predikade i öknen. Jesus defeated the devil's temptations in the wilderness. Jesus, han övervann djävulens frestelser i öknen. There's so much that happens in the wilderness. Så mycket som hände i öknen eller i vildmarken. It's more alive than we think it is. Och den är mer levande än vad vi tror att den är. Now we're going to have a little Hebrew class today. Och vi ska ha en hebreeklass idag. Let's see if we got it. Yes, there's two words we're going to look at this morning. Det finns 2 ord som vi ska titta på i hebreiskan den här morgonen. The first word is the Hebrew word for desert. Och det första ordet är det hebreiska ordet för öken. And we say midbar. Och vi säger midbar. But in Hebrew there's no vowels. Men i hebreiska så finns det inga vokaler. So the letters that spell the word for desert are MDBR. Så bokstäverna som utgör midbar som är öken är MDBR. And the Hebrew word for speak. Och hebreiska ordet för att tala It's the word medaber. är ordet medaber. But because there's still no vowels in Hebrew, Men eftersom det inte finns några vokaler i hebreiskan they didn't show up while I was speaking. så They didn't show up while I was speaking. They did nej, not precis. show up. Ja, de kom inte in. Ja, det finns inga. Ja, det funkar. Anyway, it's the same letters that build up the Hebrew word for speak as well. Så är det ju samma bokstäver som bygger upp det ordet som det var för öknen. Desert and speak have the same root in Hebrew. Så att öken och att tala har den samma rötterna i hebreiskan. So when God takes us to the midbar, the wilderness, Så när Gud tar oss till midbar, öknen, that's because he wants to medaber. He wants to speak to us. det är för att han vill medaber, han vill tala till oss. He wants to talk to us. Han vill tala till oss. He wants to give us a special word Han vill ge oss ett speciellt ord in the desert. i öknen. There's no distraction there. Det finns inga distraktioner där. When we do our regular life, Där vi gör vårt vanliga liv. there's lots of things that can distract us. Så finns det mycket saker som kan distrahera oss. We have our job, Vi har våra jobb. maybe we have a house and things that needs to be Kanske vi done. har ett hus, saker som behöver göras. Maybe we have a partner that gets on our Vi nerves, kanske har en partner som vi irriterar oss på. or the kids that don't obey mom and dad, Eller så är det barn som inte lyder mamma och pappa. or the car that doesn't want to start, Eller bilen som inte vill starta. food you have to buy, Maten som du måste köpa. and you have to clean, Och så måste man städa. and then your phone Och rings, sen så ringer telefonen. right? Eller hur? We have so many distractions. Vi har så mycket distraktioner. But in the desert, Men i öknen there's no distractions. finns inga distraktioner. Nothing that comes and bugs you. Det finns ingenting som kommer och stör dig. Besides the fact that it's hot and hot. Förutom att det är ganska varmt och åter varmt. And God takes us there sometimes Och Gud tar oss dit ibland. because he needs a time with our full attention. För han behöver den tiden som vi kan ge om fullt fokus. Because he wants to speak to us. För han vill tala till oss. So I want to challenge our view and ideas of the wilderness this morning. Så jag vill utmana våran syn på vildmarken och öknen den här morgonen. If we can drop the negative approach, Ifall vi kan lägga åt sidan den negativa inställningen. the negative ideas and thoughts, De negativa idéerna och tankarna kring det. the discomfort we feel about the wilderness. Och den här obehagskänslan vi känner när vi tänker på vildmarken. And if we can embrace God's purpose in the wilderness. Och ifall vi kan anamma eller ta emot Guds syfte när vi är i öknen. When we look at Jesus, När vi ser på Jesus he often chose the wilderness. så valde han ofta vildmarken eller öknen. He went there to rest. Han gick dit för att vila sig. He went there to spend quality time away with his disciples. Han gick dit för att ha kvalitetstid tillsammans med sina lärjungar. Or he used it to teach friends. Eller så använde han den platsen för att undervisa sina vänner. Because there was no distraction there. För det fanns inga distraktioner just där. It was in the wilderness Det var i vildmarken.
while David was fleeing from King Saul, när David flydde från kung Saulus. that he actually wrote some of his best psalms, Det var där han faktiskt skrev några av sina bästa psalmer. and where he experienced closeness and intimacy with God. Och där han fick uppleva en närhet och en intimitet med Gud. So I want to tell someone today, Så jag vill berätta för någon idag. it doesn't matter how isolated you may feel today. Det spelar ingen roll hur isolerad du kanske känner dig idag. God wants to show up in your wilderness. Gud vill visa sig i din öken. He wants to be there with you Han vill vara där med dig. so he can be near you. Så att han kan vara nära dig. And he wants to speak to you. Och han vill tala till dig. A word that he cannot speak to you otherwise. Ett ord som han annars inte kunde tala till dig. Because you're too distracted. För att du är för distraherad. It doesn't matter if you're going through a desert today. Det spelar ingen roll ifall du går igenom öknen eller en vildmarken just idag. Or if you're going through the valley of the shadow of death. Eller ifall du går igenom dödsskuggans dal. God is in the midst of it. Gud är mitt ibland He's det. there with you. Han är där med dig. You're not on your own. Du är inte själv. You're not alone. Du är inte ensam. You have never been Du har aldrig varit. and you will never be. Och du kommer aldrig vara ensam. Because he's always there with you. För han är alltid där med dig. Sometimes there's days we don't know where we're going. Ibland finns det dagar där vi faktiskt inte vet var är vi på väg There's någonstans. decisions we have to take and we don't know which way to go. Det finns beslut som vi måste ta och vi vet inte riktigt vilken väg vi ska gå. Feels like getting lost in the desert. Det känns som att vi är vilse i öknen. That's where God wants to put a path in your wilderness. Och det är där som Gud vill skapa en väg i vildmarken. Maybe we're weary, we're tired, we're thirsty. Och kanske där vi var, vad sa du? Weary, tired, and we're thirsty. Vi kanske är väldigt utmattade och törstiga. God places rivers in that wilderness. Och då kommer Gud placera bäckar i den där ödemarken. Even those days when we seem completely lost, Och även de dagarna när vi känner oss helt vilse, God knows exactly where you are. så vet Gud exakt var du befinner dig And någonstans. you're not alone. Och du är inte ensam. Can we stand today Kan together? vi stå tillsammans idag? Online if you want, wherever you are, if you want to stand with us as well, if Och you can. online ifall du vill och du känner att du vill stå tillsammans med oss, så är du välkommen. Maybe your desert this morning Kanske din ödemark i den här morgonen is caused by a wrong decision that you took. är orsakad av ett felbeslut från dig. And you think you've ruined everything. Och du tänker att jag har ju förstört allting. Maybe it's a friend or a loved one that you have deeply hurt. Kanske det är en som är nära dig som du har sårat djupt. God wants and can do something new this morning. Gud kan och vill göra någonting för dig den här morgonen. Maybe you're weary. Kanske att du oroar dig. You're exhausted. Kanske du är utmattad. The burden is too heavy. Bördan du bär är alldeles för tung. And you're really tired. Och du är verkligen trött. You're worried. Du bekymrar dig. You're filled with anxiety or maybe stress. Du är fylld med ångest och du kanske är fylld med stress. God can create something new today. Gud kan skapa något nytt idag. Maybe you feel stuck. Kanske du känner att du sitter fast. Your back's against a wall. Du är mot en vägg. You're in a situation where there seems to be no hope. Du är i en situation som det inte ser ut att finnas något som helst hopp. You don't know how you can get yourself out of that. Du vet inte hur du ska komma ur det. God can create something new this morning. Gud kan skapa någonting i dig den här morgonen. If God delivered his people from Egypt, Ifall Gud kunde befria sitt folk från Egypten. if he rescued them when they were stuck, Ifall han kunde rädda dem när de satt fast. they had the Egyptians behind De hade Egypterna bakom sig and the Red Sea in front of och de them. hade Röda havet framför sig. But God made a way Men Gud såg till att öppna en väg through the sea, genom vattnet in the wilderness, i öknen so they could keep going. så att de kunde fortsätta att vandra. Then he can do it for you as well. Då kan han också göra detta för dig. Let's jump back to our verses today. Vi tittar tillbaka på vår vers idag. God says, forget the former things. Do not dwell on the past. Gud säger, tänk inte på det som har hänt. Bry er inte om det som var förr. I am doing a new thing. Jag gör något nytt.
I am making a way in the wilderness. Jag gör en väg i vildmarken. And streams in the Och wasteland. strömmar i öknen. God's promises doesn't change. Guds löften förändras inte. What he promised here in Isaiah, Vad han har lovat här i Jesaja. it's your promise for you today. Och det är ett riktigt löfte för dig idag. Maybe God's using that desert because he needs your attention. Kanske Gud använder den där öknen för han behöver din uppmärksamhet. God maybe had to change his approach with you. Gud kanske behövde ändra sitt sätt att hantera dig. But he's faithful. Men han är He trofast. wants to speak to you. Han vill tala till He dig. wants to renew your strength. Han vill förnya din He styrka. wants to call you. Han vill kalla dig. Maybe there's a work God wants to do Det and kanske needs är to ett do in your heart. arbete som Gud behöver göra i ditt hjärta. That's why you're in that desert. Det är därför du är i den öknen. But you're not there alone. Men du är inte där själv. Because he's with you. För han är där med And he dig. takes care of you. Och han tar hand om And dig. he wants to speak to you. Och han vill tala till dig. Let's close our eyes Låt oss today. blunda lite just nu. Stänga våra ögon. And let's seek his face Och låt together. oss söka hans ansikte tillsammans. There's a reason for your desert. Det finns en anledning varför du går genom ödemarken. Because he wants to speak to you. För han vill tala till dig. Or he wants to do a work.